Alltså man väljer ju själv den tid man vill leva i. Det behöver ju inte nödvändigtvis vara som så att ens... Alltså som man brukar säga förr, alltså liksom, the future ain't what it used to be, va? Och någonting har gått förlorat. Det är för mycket dystopi nu för tiden. Ganska skrämmande när människor inte längre kan ta sig någon helt annanstans. What was this? Weird sounds all around me. What could it be? What was this? Weird sounds all around me. Weird sounds all around me. Weird sounds all around me. Weird sounds. Suggesting your personality, and when ahead is remembering your life, you can't turn around, but you can catch up. Be that man. Do me everything. We're gonna travel in time. Jag tror att jag började teckna därför att jag hade ett behov av att sortera och ge uttryck åt underliga impulser jag hade inom mig ända sedan jag var liten. Jag har alltid haft sådana konstiga glimtar av någonting som jag kände direkt när de dök upp att jag är ute efter. Någonting jag måste fånga, någonting jag måste få på papper eller fånga i form av musik eller en berättelse. Alltså någonting som jag tycker är glimtar av, någonting underbart, ett slags annan värld som är för dyrbar som för att bara bli ett minne som man liksom lägger bland andra minnen. Det är någonting jag omedvetet vill hem till. Lägger du locket på oss? Ja, just. På det här. Så. Så pröva här bara, se hur det blir. Så jag vill bara jämföra, flytta runt lite för att se vad jag trivs bäst. Liksom. Jag vill ha bort den där, så jag vet inte, spändheten i uttrycket. Men kan du inte ha kameran lite längre dit istället? Ska vi ha lyser på här? Eller? Ja, just det. Ja. Vi tänkte det. Ja. För att få lite, det är så mörkt där inne. Hur kommer det sig att John har en sån otroligt rik fantasi? Hur kommer det sig? Vad tror du? Vad beror det på? Ja, vad ska jag
svara. Det vet jag. Det tror jag det har blivit ifrån skapelsen, om jag säger så. Alltså. För att ifrån han var så liten, så långt jag minns, och jag minns ju så väl, så hade han en enorm fantasi och ja, skapa saker och ting, vet du. Liksom, han lekte ju med sig själv, vet du. Och det var ju med... Jag hade ju väldigt mycket lekkamrater också, men jag gillade det bara för mig själv också. Med bilar. Bytte däcken på olika bilar, han, små bilar. Han skulle ju ha bil varenda vecka när han var ute i affären. Det fanns ju så mycket. Så. Annars var han väldigt lugn och snäll barn. Det finns en föreställning om att om det bara finns två personer som haft en gemensam föreställning om någonting, så räcker det för att det här ska, så att säga, finnas i en slags manifestation någonstans här i universum, så att säga. Om man kan komma i kontakt med den världen, så ska man kunna leva i den typen av hägring, eller hur nu konkret eller verkligt det än är, så att säga. Och att det där finns, så att säga, hela tiden, så att säga. Alltså alla idéer fortsätter att spridas och bli någonstans manifesterade, så att säga, och det kanske inte är här i vår värld, men någon annanstans. Och det här är ju självfallet liksom då spekulationer, men jag liksom tycker om den idén, därför att hela mitt liv har jag drömt om att kunna få leva i världar som ser ut som Hollywood-kulisser till exempel, inte minst då en American in Paris eller Trollkarlen från Oz. Tänk dig själv kunna gå omkring att på den Yellow Brick Road, liksom, på väg till The Emerald City of Oz. Jag menar, liksom, vem skulle inte vilja uppleva det? Va? Så att när jag hörde den här beskrivningen av vad vissa, ja, mystiker eller flummer eller vad de nu är, tror på, så tänkte jag att ja, men det där harmonierar verkligen med min egen inriktning, min egen längtan i livet, att verkligen komma så långt där en gång kan liksom verkligen stå i, inte bara i en värld jag liksom drömmer om som en dagdröm eller drömmer om på nätterna, utan att jag verkligen kan uppleva det som att det är en konkret existerande plats, liksom, och där jag verkligen kan leva ett slags liv. Så att varför inte drömma om det bästa tänkbara, liksom? Varför ska man nöja sig med mindre? Jag tycker att det där är en högst tilltalande idé i alla fall. Här finns en av mina absoluta favoritballader, Buffalo Ballet av John Cale. Skivan heter Fear. Och det här är en underbar liveplatta med Kevin Ayers, John Cale, Ino och Nico.
det är ju frågan om att man vill höra musik som är vacker, som är poetisk, som är suggestiv, som är fantasifull, som är originell. Poetisk. Alltså musik som helt enkelt stämmer in på hur man själv känner sig. I sina absolut mest underbara ögonblick. De ögonblicken uppstår om och om igen när man hör musiken. Nej, men man kan säga så här, Brian Eno är... Det är väl närmast jag kommit att få höra den musik jag själv verkligen drömt om att göra någon gång. Och en omedelbar förälskelse. Jag tyckte den var helt perfekt för mig. Jag har nog aldrig hört någonting som passar mig så perfekt som just Brian Eno. Eller Eno, som man egentligen säger. Alltså alla vill ju komma till rättvisa på något sätt, va? Och jag vill gärna få någon slags känsla av att ja, men nu känner jag igen mig här. Liksom, det här är inte förutsägbart, men jag känner ändå att det blir någonting som säger någonting väsentligt om mig, men jag känner också igen mig själv i det. Att det här är verkligen jag, och så här är jag, och det här är vad mitt liv mer eller mindre handlar om. Jo, men visst. Jag plockar fram datorn, jag har vissa scener också som gärna... Alltså vad jag tänkte mig bara som dramaturgi liksom, skulle kunna vara att liksom det, att man börjar, man kastas in i en scen med dig där det händer någonting. Jag fick just en idé. Ja. Ja, får bara säga det. Ja. Jag tänkte så här, att om man har till exempel först någonting där man presenterar olika exempel på hur min, så att säga, alltså resultaten av min kreativitet, min kreativa värld, hur ser den ut? Så att liksom, här har vi figurerna. Här har vi albumen, här har vi serierna och så vidare, här har vi målningen och så att säga, liksom att hur ser världen ut bakom de här verken, så att säga. Och så får man då en inblick på liksom att jaha, nu möter vi personen själv och han berättar så att säga om tillkomsten av dem, så att säga. Men det är klart att jag förstår att du inte vill ha den där alltför precisa uppläggningen, men i vissa fall så kan det faktiskt vara nödvändigt för att man ska få en klar, distinkt bild av vad jag egentligen håller på med. Var John hemma eller gick han på dagis? Eller var... Nej, han har aldrig varit på dagis. Aldrig. Det var ju bara... Lekskolan? I lekskolan, ja, men inte annars.
Jag var hemma i 8 år då innan han började i skolan. Alltså. Och då gick han ju dit. Det var ju inte så långt att gå. Och det gick ju. Det var på samma gata som vi bodde på, bara ett par hus därifrån. Så det var ju... Jag skulle berätta en del om det, men det gör jag inte. Inget problem på så vis. Till... För att säga till när kameran går och inte går. Alltså, den går nog hela tiden. Men vi går ner till, går till lokalen då. Kan du inte gå jämsides? Här uppe är det faktiskt. Jaha. Jag insisterar fortfarande på att få göra en filmscen där en tjej har medusa hår av filmrullar och att de kan frysa filmen vi håller på med. Känner du någon sån brud som kan göra det? Nej. Okay, jag kanske känner någon som kan hoppa in. Men du har gamla filmrullar i alla fall, det har du. Det finns nog här nere. Macke har nog lite sådana 16. Okay. Du kan komma med. Okej. Okay. Det känns som att hålla på med... disktrasor och florsocker. Oj, nu gled den ihop. Annorlunda kombination. Du måste sträcka ut den lite också. Ja. Alltså blir det... Alltså nu kanske du får den här önskade effekten med att talkottmannen får lite skrovligt ansikte. Ja, precis. Lite relief. Ja. Mm. Vi gör alltså en mask i en underjordisk lokal och här står det 2 orglar. Filmaren heter Erik och jag tänkte då att Erik är ju fantomen på Stora Operan. Han heter faktiskt Erik. Och han spelar orgel, exakt, och i boken. Ah. Gaston Leroux. Så att det är dumt att försitta tillfället att vi kan ha orgelmusik till det här, tycker jag. Thank you.
favoritroman är väl sannolikt fortfarande Kobo Abes Den förstörda kartan, och jag gillar också väldigt mycket Andra röster, andra rum av Truman Capote, och jag läser gärna Hylinger, det mesta, min svenska favoritförfattare. Och kanske skulle jag ibland kunna säga att Lovecraft är min favoritförfattare. Jag älskar Lovecrafts noveller. Och jag menar, det finns liksom tusentals andra författare jag skulle kunna räkna upp. Jag brukar ungefär en gång om året få transer som, där symptomen påminner väldigt mycket om, enligt en person jag känner, vad som kom fram till exempel under industriella experiment med LSD till exempel. Jag var ju bara liksom ett litet barn, jag var bara i 5-årsåldern när det hela började, och jag blev väldigt rädd och det var väldigt kusligt. Det var liksom en slags känsla av att min kropp var oändlig och sådana saker, och att jag fick taktila sensationer, till exempel att svetten kunde kännas taggig, och hastighetsförändringar runt omkring och sådana saker. Och det var alltid väldigt, väldigt obehagligt. Jag har alltså haft både hallucinationer och visioner, så jag kan alltså skilja mellan dem så att säga. Och för mig så är det uppenbart att psykologer och andra uttolkare gör ett misstag när de tror att alla visioner och så vidare ska kallas hallucinationer. För mig så är en hallucination något sjukligt, och det är något som är bedrägligt för ögat och för sinnena. Därför till exempel att det kanske sitter, vi är 3 personer i ett rum, så sitter en 4:e person som inte finns. Det är något bedrägligt, det är något obehagligt med det oftast. Det har sällan några alltså, trevliga kvaliteter. Men däremot en syn, den är oftast bara som en projektorbild som hänger framför i luften, och den är inte integrerad med miljön omkring dig. Du kan alltså se en klar skillnad så att säga, mellan visionen och rummet omkring dig så att säga. Det är en ganska jobbig period just nu. Jag är inte så jätteinspirerad. Det blir så ibland. Till och med jag kan bli deprimerad. Men jag menar att det är ju att förr i tiden så att säga, så hade vi inte de här problemen med sjukdom i familjen och sådär. Så det var mer avslappnat. Man kunde liksom flyta ut mer i vad man hade lust med för stunden. Men nu blir det så att allting handlar om de här problemen från morgon till kväll. När mina föräldrar pratar så handlar det bara om det hela tiden. Och det är väldigt jobbigt. Jag försöker stötta dem så mycket jag kan, men det går ju ut över det arbete som jag vill ägna mig åt och min inspiration i största allmänhet. Det här är ju ingenting som är intressant på en dokumentär. Liksom. Det är bara allmänt pladder. Liksom, så att säga. Så jag hoppas inte kommer liksom skicka det här till Hollywood eller någonting sånt där, för att jag tror inte att folk är så intresserade. Andersson har en dålig dag, ja, det var ju kul att titta på. Varför, vad var det här med skogskyrkogården, vet du någonting? Vad var skälet till? Det var väl som så att Niklas Nensén hade haft en dröm om att han och jag möttes där i samband just med att vi funderade på en plats att bli filmade på. Så han föreslog det, och då tyckte jag att det kan vara bra. Jag trivs där. Där står han ju. Nej, så var det. Ja. Precis. Jag blev inbjuden av journalistgruppen att medverka i tidskriften Stora Saltet. Så var det. Det var faktiskt innan jag träffade dig. Ja, så var det. Så var det. Där gjorde jag en särigen vattenskidåkare, minns jag, som första teckning. Sen träffades vi på Café August och du hade med dig Marsmannen. Aha. Okej. Du minns mer än vad jag gör. Ja. Försäkrar du mig att du inte var rubbad trots att du bodde med dina föräldrar? Jag är inte så säker på den saken idag. Men. Ska vi se, var är vi någonstans här? Var är mina släktingar? Inte de här i alla fall. Hallå? Är det något livstecken i föräldrar?
I'm in the mood for love, men det finns ingen kärlek att vänta sig i den här världen. I alla fall hur som helst, jag föreslår att vi tar en paus. Är okej? Träden ser rätt tjänstvilliga ut, liksom slår upp. Jag tänker mycket om de här liksom. Träden, ja. Det är sånt där som jag skulle vilja använda i... Alltså det är sånt där som till exempel Gahn skulle kunna ha gjort en vignett av till någon roman från den tiden. Ja, de är så lätt stiliserade, det är som ja, att exakt. De har redan slagit upp, så det där ser ut precis som ett paraply till exempel. Jag tycker också att det liknar en viss sorts afrikanska kvinnor som har den där typen av frisyrer. Men då är det bara ett huvud under frisyren och inte en hel kropp. Om ni förstår vad jag menar. Visioner och drömmar har ju med varandra att göra så att allting kommer från det undermedvetna. Och att visioner är en slags vakendrömmar i en enklare variant, att säga, bara enstaka scener. Ibland kan man till och med se filmer. Till exempel serien Gud, där den här figuren som jag håller på och målar här nu, Talcottmannen, första gången dök upp. Där så började hela serieidén med att jag såg Florian Schneider, eller en Florian Schneider-liknande person som var Gud och som var en vänsterhänt kontorist med extremt hög panna som satt vid ett skrivbord vid ett fönster i en kontorsbyggnad och arbetade. Och jag lät Talcottmannen, som jag hade sett i syner också, bli hans bror i serien. Men egentligen så kanske de på sätt och vis är samma figur, därför att Talcottmannen intog just den knäböjande pås när han första gången dök upp, som Florian Schneider, som den skridskokande falkeneraren, hade när han också dök upp. Alltså knäböjande på is i skridskoåkardräkten, typ av fantomendräkt, med vänster underarm framsträckt och vänster handflata vänd uppåt. Det har någonting med Birds of Prey att göra, därför att en falkenerare, så att säga, använder ju rovfåglar, och det heter Birds of Prey. Och Prey uttalas ju likadant som Prey, bedja alltså. Så han verkar på något sätt inta en ganska ödmjuk pås i ljuset som kommer någonstans ifrån. Det kan ibland tyckas vara månsken, och som då i Schneiderduschen så är det
strålkastarljus från strålkastare på höga stolpar som står runt en skridskobana på platåer, ungefär som platåer i Grand Canyon, förbundna med varandra med broar och med kontorsbyggnader och höghus, lite annan typ av bebyggelse. Och han dyker alltid upp om aftonen, så att säga, och i serien så arbetar han på en bortglömd avdelning där han, i ett varuhus där han står en vinterdag, en sen vinterdag, och helt orörlig och upptäcks av några barn som springer omkring och upptäcker den där avdelningen av en ren tillfällighet. Så han är någon som lever ett dubbelliv, eller trippelliv till och med kanske. Han är, verkar hamna i trans och inte riktigt veta vad han gör när han blir folkeneraren. Men han har fru, och hans fru undrar alltid vad han tar vägen när han försvinner. När han blir falkeneraren, en figur som hon förmodligen inte vet någonting om. Och det handlar om att ha ett hemligt liv. Det har väl att göra med Bowie-skivan V. Thor Schneider och alltså Heroes, Bowie-skivan, Bowie-låtarna V. Thor Schneider och The Secret Life of Arabia. Det är en variant på det där, helt enkelt. Och V. Thor Schneider är ju tillägnad Florian Schneider i Kraftwerk, som är just min skridskoåkande falkenerare. Och också lånat sina drag till Gud i serien med samma namn. Det är ett råd jag kan ge, liksom, att om någon hamnar i samma situation, att man ska aldrig offra sin hälsa för konstens skull. Det är, hur mycket man älskar konst, så ska man liksom ta det lite försiktigt. Det finns alldeles för många exempel på människor som har farit illa när de har blivit besatta av det de gör. Mm. Och jag är inte någon fanatiker, men däremot så kan jag bli oerhört inspirerad, framförallt förr i tiden, på ett sätt som nästan inte är hälsosamt i långa loppet. Jag hade så otroligt mycket idéer. Jag hade ett ständigt flöde av idéer. Liksom, du vet, om jag la mig på kvällen och skulle somna, så såg jag liksom fantastiska filmer och målningar. Du vet, jag hörde musik som spelades upp i huvudet. Jag kunde till exempel komma på ett melodiskt tema. Och så började mitt undermedvetna att stämma in i det. Så till slut så hörde jag en hel symfoniorkester som spelade min musik. Liksom, och det var ju helt underbart, givetvis. Men samtidigt som jag liksom såg då fantastiska målningar och filmer passera förbi och sådär. Och så är det inte längre, det där har upphört. Och det kunde ju självfallet vara ett paradis att leva så. Jag var mycket lycklig på den tiden. Det var alltså ett maximalt inspirerat och livsnjutande tillstånd. Jag liksom njöt av livet som en galning. Och bara så att få sitta i detta liksom visionära, känslomässigt stimulerande rus liksom från morgon till kväll. Liksom, det var ju, ja, det kunde bli bättre, tyckte jag. Men det kan bli för mycket. Det kan bli för mycket av det goda, faktiskt. Och jag tog det lite för långt. Jag får skylla mig själv. Men å andra sidan så tycker jag att de här drömmarna gjorde det väldigt svårt för mig att koppla av och tänka på någonting annat. Skulle du säga att det blev sjuk till slut? Ja, jag fick en psykos. 91 så fick jag en psykos och då började jag höra röster och fick gå i, inte terapi, men jag fick gå till psykologer och jag fick ta medicin. Jag äter fortfarande lite medicin för att just ta den lägsta dos jag kan ta varje dag, i förebyggande syfte, för att slippa att ha någon slags hjälp liksom på rätt väg så där, att det ska bli bättre och bättre.
Var kommer det ifrån att John kan formulera sig så väl? Han har talets gåva, så att säga. Ja, det får jag nog säga. Det har jag väl i mitt inre funderat på. Vad det kommer ifrån. Han har väldigt, en annan värld. Han har väldigt lätt för att prata. Och en stor pratare i ja, när han sätter igång. Han tycker om att prata. Ja, och att han kan formulera sig, det har jag nästan varit lite avundsjuk på honom. Ja. Vill du säga någonting om din mor? Ja, alltså formulera någonting, visst. Jag sa att hon har en vacker personlighet. Det tror jag alla märker i alla fall. Men jag har ju levt med henne nu i 51 år. Och igår så var jag nästan gråtfärdig när jag stod och höll om henne. Och tänkte att, alltså, att förstår hon alltså, hur mycket jag egentligen älskar henne? Hon är så stressad nu för tiden. Det är som att man kramar om ett litet djur som liksom vill fly ur ens famn, inte för att hon tycker illa om henne eller någonting sånt och inte vill bli kramad, utan bara för att hon är så stressad så hon har alltid någonting måste springa och göra. Och jag vill att hon ska stanna upp och ta en lugn stund ibland och bara sätta sig ner och njuta av någonting som hon gjorde förr. Hon gör inte det längre. Jag försöker tvinga på henne hennes gamla favoritlåtar. Säga, sätt dig ner och läs någonting och koppla av, mamma. Men sen min far blir sjuk så är det ju liksom, det är någonting nonstop hela tiden. Va? Och liksom, jag tänkte bara på det där att alltså, den här märkliga situationen, alltså att man lever tillsammans hela tiden, men sen så, samtidigt så är man så orolig för att det man känner för någon inte går fram. Jag kan visa det på tusentals sätt, men ändå vara tvivlande huruvida hon verkligen förstår hur mycket hon betyder för mig. Och det kan ju gälla min far också till exempel, och andra människor också. Det tar jag med mig i graven. Jag hoppas att du kanske hamnar någonstans där du kan tänka på de här sakerna. Ja, om jag kommer till himmelen eller det. I would love to do a time.